Jag tänkte dela upp det här avsnittet i några olika delar. Först, hur vi ställer upp när vi returnerar. Hur vi ställer upp när vi kommer fram till nät. Och sist, när vi är vid nät. Hur vi tar positionerna där. Och Sergio hänger bara på att lära sig lite svenska. Come on. You're learning Swedish, huh? Yeah, come on guys. Då är vi returnerande lag och det är jag som ska ta emot serverreturen. Jag kan ställa upp, jag ska inte säga lite hur som helst. Och jag har fått frågan några gånger och jag får lov att stå inne i serverutan. Men det är dumt, för jag måste låta bollen studsa före. Jag väljer att stå här. Jag väljer normalt sett att stå lite närmare glaset. För att vara snabb på returen fram, hinna den kanske före sidoglaset. För att sätta lite tidspress på min motståndare. Den bakar jag på. Det kan också finnas skäl att stå lite längre in här för att ha bollträffen framför mig på backhandsidan så att jag inte riskerar att komma sent dit om jag är längre ifrån. And now I want you to have a look at my partner's position. So Sergio, why do you choose to stand there when I am the one returning? Okay. The thing is that where I'm playing, okay, the professional players, in my case, I always try to be a little bit close to the baseline to try to stress the opponents. I want to, the goal is to feel them, to make them feel that they have to make a good volley on me if they don't want that I steal you the net or steal you time or whatever. So, because I'm be able, if I see that my partner's return is not very well, I'm be able to back to my position and to use the wall or defense. But if my partner return is okay, I'm ready to get into the net or at least trying and to steal you then time. And for a partner being here, what it means in my case is that I need to protect him with my return. So more or less, I have to find a space between the net and the player down below the net, below the height of the net. Yeah, absolutely. Meaning that the opponents, they need to play their volley over the net. Over the net. Yeah. And from here, Sergio can more or less fly in and bite. Yeah. So, but this is for professionals. That's it. Then you trust me in my returns. Yeah. I can anticipate the game because your return. Yeah. And I trust on you. Yeah. So more for the beginners, where do we recommend to always to recommend position? Always recommend the regular position, okay, at maybe a little bit more close to the middle, okay, because the thing in the end is that your partner 80% of the time or many times is going to return close to the side glass, and you are here a little bit de-stressing, a little bit helping him if when he returns the ball is on the middle. Då var det avklarat hur vi står när vi returnerar. Och som ni såg, Sergio står lite grann med en fot inne i rutan här. Även som icke-returtagare. Och det får man lov. Och det är också en fråga jag väldigt ofta får skickat till mig. Så, när det jobbet är gjort och vi har hittat ett eller annat sätt att slå en lobb över våra motståndare eller passera dem på något annat sätt. Då är det väldigt viktigt för att inte öppna upp en massa yta mellan oss. Att vi går till nät tillsammans, parallellt. Fram till nät. Här är det lite lurigt för att det vi ofta ser på World Padel Tour och väldigt skickliga spelare, det är att de jobbar isär. Men då ska vi veta att de här spelarna vet exakt hur de ska slå. De får bollen exakt på den millimeter de vill ha det. Så att inte man öppnar upp de här ytorna för motståndarna. Så upp till ganska hög nivå tycker jag utgångspunkten ska vara att ni rör er parallellt i banan. Då är vi framme vid nät och låt oss säga att bollen är här nere i min diagonal. What this means then for Sergio, when the ball is at the forehand side, I want him a little bit closer to the net than myself. Like this. You take one step to the fence to cover that. And then one step into the middle. And from here, the rest is mine. When Sergio is there, I'm there. The space between us
is smaller, right? Yeah, it is. Yeah. Yeah. And now I'm talking in English. Sen får jag helt enkelt från den här positionen täcka så mycket jag kan av den tredje vinkeln. Vi är bara två spelare på tre vinklar. Om vi hade gjort motsatsen så att jag är närmare nät, Sergio är längre bak, då öppnar vi en korridor mellan oss som är svår att täcka. Så därför så ska spelaren i crossen ligga lite i det som kallas döda vinkeln i, när man tar körkortet. Och om vi då hela tiden ändrar riktning så att först är bollen där, bollen går till Sergio, spelar över dit, då måste jag både fram och Sergio jobba bak. Om nästa boll kommer och vi spelar dit igen, då måste jag jobba bak och Sergio snett fram. Det här är anledningen till att vi ska vara väldigt försiktiga med att byta hörn. Utan ställ hellre frågan till en spelare, kan du göra 4 gånger över nät och så spelar vi mot samma spelare. Grundläggande, jag ska inte säga enkel positionering för det är så himla lätt att hamna fel. Men väldigt viktigt för att bli ett bra par tillsammans. Och det här har inte med teknik att göra överhuvudtaget, utan bara att vi står rätt. Träna på det här, diskutera det med era spelkompisar och stort lycka till. Thanks for watching.